Programmet sponsras av Varumäklarna i Skåne. Köper guld, silver och mynt. Där satt ju folk som var emot och denna. Ja, nu är det bara att ladda om då, ja, det finns väl både plus och minus med det efter en sån urladdning som senast. Men nu kommer det ett helt batteri med matchen. Ja, det blev ju kvalserien ändå. Därför har Daniel sin dansekavaj på sig idag. Den låg långt in i garderoben. Jajamän. Ja. Någon gång ska det vara premiär. Det är kvalserien ett bra tillfälle. Mycket bra. Jag väntar ju 10 sköna matcher till ju efter den här dramatiska playoff-serien. Som vi ändå ska stanna kvar lite vid. Så eftersnacket, svallvågorna från den. Det har ni läst, det har ni sett. Linus Klasen och Sylvegård och kompani i Malmö snackar om läggmatch. Varför kommer det resonemanget överhuvudtaget? Ja, men det är väl en det är bottnar i deras besvikelse såklart, men det är ju befängt kan man väl säga. Ja, Malmö sköt 5 skott i tredje perioden uppe i Västerås, så det känns ju snarare som att Malmö la sig i så fall. Vi har sett mycket hockey genom åren liksom ni, och det är ju sällan man ser en sån dominans. Nej. Som 7-0 matchen. Nej. Puckinnehavet måste ha varit 92-8 eller någonting. Jag har aldrig sett en sån översköljning. Det tog aldrig slut liksom. Och det stegrades hela tiden också. Så här ser spelordningen ut i kvalserien. Säg något klokt då, Daniel, om den status, vad ska man säga, standarden på årets kvalserien jämför bakåt. Den är jättebra. Jag minns år när elitserielagen kom till kvalserien och plockade lite poäng som de behövde. Och sen så gled de tillbaka på en skridsko liksom. Men de kommer få jobba arslet av sig i den här serien. För de kommer inte få en enda enkel poäng, varken hemma eller borta. Du ska få tippa kvalserien lite senare bara. Men eviga frågan då. Nu har ju Rögle 6 matcher på 9 dagar. Går in här med massa matcher i ryggen. Eller till skillnad mot de andra lagen. Fördel, nackdel? Till en början är det säkert en fördel. De kommer med liksom matchtempo i kroppen i bara några dagar sedan. Nu fick de 2 lediga dagar. Det har väl inte hänt sedan i julen. Så till början tror jag det är en fördel. De kommer liksom att flyga på ett annat sätt. Men framåt omgång 5-6-7 finns ju alltid en risk att man kroknar totalt. Vi ska höra efter med han som höll nollan senast mot Oskarshamn, Jonas Fransson, vad han säger om det här fenomenet. Kan det vara en fördel att ni har varit igång och fått bra matchning jämfört med de andra lagen? Ja, absolut. De får ju börja. De börjar ju från noll igen. Alltså, vi är ju ändå inne i det och har haft mycket tuffa matcher. Så det tror jag absolut gynnar oss, i alla fall i början av serien. Och får vi med oss lite vinster där så kan vi växa av det. Det här programmet kommer ju inte handla så mycket om första premiärmatchen mot Djurgården borta eftersom vi spelar in det här programmet innan matchen. Vi tar kvalserien i stort. Vad ger du Rögle för chanser i den här serien? Det enklaste vore ju att räkna ut dem, för det har man gjort 100 gånger redan. Så, och förmodligen, de borde inte ha en chans, men med tanke på vad de har gjort sen i november, hur mycket de har liksom flyttat fram positionerna vecka efter vecka, så väntar jag nog lite med att räkna ut dem. Nej. Den här gången. Ja, okej, du gör det. Ja, precis. Vad bra. Någon placering, exakt? Ja, men 3-4 kanske. Ja. Räcker inte till, alltså? Nej, jag tror inte det. Djurgården tror jag är det starkaste laget. Jag, Leksand har jag trott på sen jag såg dem tidigt. Jag tycker de ser ut lite grann som när Rögle gick upp 2008. Bra mix. Örebro tror jag inte alls på. Inte Karlskoga heller. Men det är där spannet med Timrå och Rögle i mitten. Men du har haft fel någon gång innan? Nej, jag vet inte. Ja, kanske. Jag får gå hem och kika. Okej. Det är så att här inne i Lindab Arena så räknar Rögle med en publiksiffra på runt 4-5 000 under de här matcherna. Jag träffade en skön kille igår. Ante Civitan heter han. För övrigt pappa till golfaren Antonello. Jag har sprungit på i många ishallar genom åren. Just det. Han är en notorisk åskådare, om man får säga så. Missat 10 matcher sedan 1975. Bra stats. Ja, bra stats. Han vet vad han pratar om. Det är allt annat, både jobb och alla de detaljerna, får vänta efteråt. Ju. Så att det är allt för det. Det är templet här.
Hur slutar Rögle i kvalserien? Ja, oavsett vad de slutar så vi är väldigt nöjda. Det är allt detta i bonus vidare. Den kan sluta hur som helst. Med den matchen kan de gå rakt igenom. Så att den förhoppningen är det. Men det är mest vi glädjer som producerande av de ungdomar som de har idag. Rögle kommer att spela sina matcher i kvalserien tisdagar, lördagar och också torsdagar. Vilket innebär att vi flyttar programmet till onsdagar. Bra Daniel, rubbar inga cirklar för dig. Nej, nej. Nej, vi kör 24 hockey på onsdagar hädanefter. Så vi ses på onsdag. Bra! Programmet sponsras av Varumäklarna i Skåne. Köper guld, silver och mynt.